Hej, Erik här. Välkommen tillbaka till kanalen. De flesta här har nog hört delen av Ingvar Carlssons anförande i riksdagen den 15 december 1994 där han säger att Estonia inte ska bärgas utan fartyget ska täckas över och gravfrid ska råda. Det är ett klipp som är med i dokumentären Estonia, fyndet som ändrar allt och livlinan som brast till exempel. Det är ju en del av ett längre anförande. Hela anförandet eller talet finns med som bilaga nummer 3 i analysgruppens rapport. Och där finns även Carl Bildts anförande vid samma tillfälle med. Jag visste faktiskt inte att Carl Bildt också höll ett anförande samma dag. Men i den här videon tänkte jag att jag skulle läsa deras båda anföranden. Och så här lät Ingvar Carlssons tal i riksdagen den 15 december 1994. Fru talman! Natten till den 28 september förliste passagerarfärjan MS Estonia under en storm på sin färd från Tallinn till Stockholm. Ombord fanns mer än 1000 människor av vilka 137 kunde räddas till livet. Alla andra, svenskar, ester, letter, norrmän, danskar, finländare och medborgare från ytterligare 11 nationer omkom i katastrofen. Bland dem fanns män, kvinnor och barn, unga och gamla, fäder och mödrar, söner och döttrar, makar och syskon. Där fanns hela familjer. För oss svenskar saknar färjekatastrofen motstycke i modern tid. Något liknande har vi inte varit med om. Den omedelbara reaktionen bland de flesta av oss, oavsett om vi hade anhöriga ombord eller inte, var att fartyget skulle bärgas och kropparna föras hem. Jag hörde själv till dem som hade den uppfattningen. Sedan dess har vi alla fått ytterligare kunskap om katastrofens dimensioner, konsekvenserna vid en bärgning och ett omhändertagande av de omkomna. Vi vet att det går att bärga MS Estonia och ta hand om de omkomna. Vi vet också att det är komplicerat, att det inte är riskfritt och att det tar lång tid att genomföra. Det mycket stora antalet omkomna i kombination med den långa tiden bärgning skulle ta har väckt en rad etiska frågor. Hur ska ett omhändertagande av de omkomna komma att ske på ett värdigt sätt? Hur reagerar de som ska arbeta med bärgning och identifiering? Vilka risker utsätts de för? Den personal som vid en bärgning eller omhändertagande via dykning ska utföra de nödvändiga uppgifterna kommer att utsättas för stora psykiska påfrestningar. Vi vet att alla omkomna inte kommer att återfinnas. Det kan inte uteslutas att en del kroppar inte kommer att kunna identifieras. Frågan om bärgning eller inte bärgning kan bedömas från olika utgångspunkter. Där finns alla de praktiska problemen och de etiska frågeställningarna. Men där finns också enskilda människors önskemål. Anhöriga som var och en på sitt sätt sörjer sina nära. Anhöriga till omkomna i Sverige, Estland och de övriga länderna. Sammantaget innebär detta att det inte finns ett beslut som alla anser vara rätt. Regeringen har emellertid strävat efter ett så väl genomarbetat beslutsunderlag som möjligt. Konsekvenserna av en bärgning och omhändertagande via dykning har undersökts. Ett särskilt råd har övervägt de etiska frågeställningarna. Regeringen har sammanträffat med anhöriga med olika uppfattningar. Samråd har skett med de estniska och finska regeringarna liksom med samtliga svenska riksdagspartier. Därför finns det nu ingen anledning att dröja med ett beslut. De anhöriga och alla andra har rätt till ett besked, även om det kommer att tas emot med förtvivlan av en del. Den svenska regeringens beslut är att passagerarfärjan MS Estonia med de omkomna ska förbli i havet. Bakom detta beslut finns en bred uppslutning från riksdagens partier. Den estniska regeringen fattar idag motsvarande beslut. Platsen där MS Estonia förliste ska betraktas som en gravplats. För att säkerställa att gravfriden respekteras ska fartyget täckas över och särskilda åtgärder vidtas för att ge gravplatsen ett rättsligt skydd. Sjöfartsverket får i uppdrag att till regeringen skyndsamt lämna förslag om hur fartyget ska täckas över och bevakas. Jag har tidigare redovisat att en bärgning i och för sig skulle vara tekniskt möjlig att genomföra. Likaså är det möjligt, om bärgning genomförs, att ta hand om och identifiera merparten av de omkomna. Det etiska rådet pekar i sin bedömning på att den tekniska utvecklingen i sig försätter oss i svåra valsituationer. Det är inte säkert att allt som kan göras alltid ska göras. Det är inte tekniken som ska styra gränsdragningen utan etiska värderingar, skriver rådet och avråder från bärgning av fartyg och kroppar. Detta är en uppfattning som regeringen delar. Regeringens beslut grundas också på hänsyn till den personal som skulle arbeta med omhändertagandet av kropparna. Det finns en gräns för vad som är rimligt att utsätta människor för. Av Sjöfartsverkets rapport framgår att de psykiska riskerna är stora och att arbetet med omhändertagandet av de omkomna troligen inte kan utföras utan att en del av den engagerade personalen utsätts för psykisk traumatisering. Denna uppfattning stöds av psykiatrisk expertis. Jag vill nu rikta mig direkt till de svenska offrens anhöriga.
Jag vet att anhöriga som hoppas på en bärgning och att de omkomna ska tas upp kommer att bli djupt förtvivlade över det besked jag just har lämnat. Många vill ha en grav att gå till och upplever inte att platsen för förlisningen någonsin kan bli något annat än en olycksplats. De känner inte att deras nära kan vila i frid på en plats och ett fartyg där de kämpat för sina liv. Detta känner jag djup respekt för. Bland de anhöriga i Sverige och Estland finns också de som inte vill att färjan ska bärgas eller att de omkomna ska tas upp. Deras önskan är att de omkomna ska få vila i frid på platsen. De ser havet som en grav för de sina. Dessa människor fruktar också att bärgning eller dykning innebär att sorgen försvåras för de vars omkomna inte återfinns. Även detta är en uppfattning som ska respekteras. Vi måste alla ha respekt för att det finns olika uppfattningar om hur man ska bemöta sorgen. Det beslut regeringen nu har fattat kommer att diskuteras lång tid framöver. Mitt tidigare uttalande för en bärgning kan ha skapat förväntningar som idag inte infriats. Jag beklagar mycket djupt den besvikelse jag därmed kan ha orsakat en del av de anhöriga. Även om regeringen har fattat sitt beslut återstår mycket arbete att klarlägga olyckans orsaker. Sjösäkerheten måste förbättras, formerna för information och stöd till anhöriga vid svåra olyckor måste ses över. Från regeringens och riksdagens sida kan vi bistå drabbade med olika former av praktisk hjälp, men det är bara som människor vi kan visa vårt deltagande och lämna vårt personliga stöd. Vi kommer aldrig att glömma natten den 28 september 1994. Vi kommer aldrig att glömma Estonia-katastrofens offer. Och så lät Ingvar Carlssons anförande i riksdagen den 15 december 1994. Och så här lät Carl Bildts anförande. Fru talman, natten, morgonen och dagen den 28 september är vi många som aldrig kommer att glömma. Chocken, bestörtningen, sorgen, förtvivlan, ibland också vreden. Det finns ingen i Sverige, i Estland eller i Finland som kommer kunna glömma detta. Jag har, liksom många i denna kammare här idag, under lång tid av politisk verksamhet haft att hantera och ta ställning till många och även svåra frågor. Det ligger i det politiska ansvarstagandets natur. Men ingen har nog berört eller plågat mig så mycket som denna. Om allt ändå hade gjorts för att förhindra en katastrof, om alla som kunde räddas verkligen kom att räddas, om allt det som möjligen kunde göras verkligen gjorts för att lindra den sorg och saknad som i grunden aldrig går att lindra. Omedelbart efter katastrofen sa också jag att stora ansträngningar skulle göras för att bärga de omkomna. Kanske inte hela fartyget, det trodde jag inte var möjligt. Men att man skulle göra stora ansträngningar för att se om det var möjligt att bära de omkomna, det ansåg jag vara en moralisk förpliktelse. Liksom regeringen på sitt sätt och i samverkan har jag på mitt sätt prövat om detta är möjligt, om det är lämpligt. Min slutsats är densamma som statsministern och regeringens. Jag tror inte att det är möjligt eller att det är lämpligt. Vi måste inse att det finns det som vi aldrig kommer att kunna finna och för vilka havet, oavsett hur stora våra ansträngningar än skulle bli, till slut alltid kommer att vara den sista viloplatsen. Att då börja ett arbete som aldrig kommer att kunna avslutas tror jag ytterst kommer att bli långt mer plågsamt än att idag låta den havets frid som för evigt kommer att gälla vissa från början gäller alla. Vi vet alla, statsministern sa det också, att det i denna fråga inte finns rätt eller fel, sanning eller osanning. Alla känner hjälplöshet och förtvivlan, alla plågas av det beslut som måste fattas. Ändå måste det fattas. Inget och ingen kan göra katastrofen ogjord. Vi har under senare år vant oss att se Östersjön som det hav som förenar svenskar, ester, finländare och många andra i glädje och framtidstro. Sedan den 28 september förenade oss också i sorg. Under kommande år är det min innerliga förhoppning att det ska förena oss också i respekten för dem som i dess djup fått sin sista vila. Så lät Carl Bildts anförande samma dag då den 15 december 1994. Anledningen till att jag läste in de här båda anförandena var att jag tänkte att oavsett vad man anser om Carlsson och Bildt så kan det vara bra att höra allt de hade att säga. Framförallt Ingvar Carlsson eftersom det var hans regering som fattade beslutet och ofta återges bara några korta meningar av hans tal. Men det var allt för dagens video. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Ha det så gott. Hej då.